Jeg skal gjøre risoish. I dag skal jeg ha fylling vegetarisk, men du kan gjøre med rekk og du kan gjøre med hva du vil. Jeg har her en mugge mjölk, en vatten, två matskede smör och två sådana mugge med vetemjöl. Jag lägger mjölk, vatten och smör och mjölk och koka. Och när den börjar koka så sänker jag värme på platta och lägger in mjöl. Och rör tills det blir en deg. Ni ska se hur det blir. Det äter vi väldigt mycket hemma i Portugal. Och jag har börjat göra också här. Mamma gjorde jättemycket och ofta. De är jättegod. Mingel. Man kan göra massor och frysa in. Och sen när man kommer hem från jobbet, man är trött och orkar inte, så kan man bara ta fram och fritera dem med en sallad. Supergoda är det. Jag älskar dem. Som ni ser, smör och smält och mjölk och vatten är börjar att koka. Och så fort det börjar koka så sänker jag värme och sen får man röra jättesnabbt. Och när vet man att det är klar, då vet att den lyfter från botten, då är den färdig. Men innan den lyfter så måste man vara väldigt snabb. Så, nu börjar jag koka här. Så jag sänker värme. Och... eller? Ja. Ja, jag väntar lite till kanske. Tills det börjar koka ordentligt. Så nu rör jag här. Så det bubblar. Så sänker jag värme på 4. Och sen in med vetemjöl. Och då måste man röra väldigt snabbt. Som ni ser så måste vi vara väldigt snabb. Idag behöver jag inte gå på gym, känner jag. Först pastadeg och så nu risoish. Så. Någonting. Så när den lyfter från botten är den färdig att använda. Degen är klar och så kavlar jag ut det och så stoppar jag fyllning. Jag gjorde samma fyllning som jag gjorde på min ravioli. Jag tar svamp och champinjoner. Så. Och så man gör på samma sätt. Man viker deg så. Sträcka lite. Och så trycker man till. Så. Jag hittar de formerna på internet. Så. Så blir det. Och så passerar jag i ägg som jag har vispat och istrebröd. Sen är det bara att fritera. Så ser de ut. Nu är det dags att fritera.
olja är varm. Som jag sa till er i tidigare video, jag använde en vanlig kastrull. Och sen jag har testat. Och när deg kom upp så är den klar. Så lägger jag dem där. Så. Så tar jag 3 stycken. Så. Nu låter jag dem fritera ett tag innan jag vänder dem. Och ja, det är bara deg som ska bli lite brunaktig färg. Och det går ganska så snabbt. Och jag gjorde ganska många idag. Jag har 4 eller 5 stora plåtar fulla som jag kommer att frysa in. Och sen när jag vill är bara gå och hämta. Behöver inte tina, det är bara fritera dem direkt. Så. När de kom upp så vänder jag försiktigt på dem. Så. Det doftar. Mm, fantastiskt. Det blir som små kuddar. Och det är bara deg som ska friteras för fyllningen. Den är kokt och klar. Så det är bara deg som ska få lite färg. Bara tålamod. Som ni ser, det börjar få färg, men jag vill att alla ska bli så. Det tar lite tag. Och de kan man göra med vilken fyllning man vill. Man kan ha köttfärs om man vill. Man kan ha lax och spinat. Räkor. Jag ska göra nu till vecka. Slut på vecka. Jag ska göra med lax och spinat. Det är första gången faktiskt som jag kommer att prova. Jag provar cannelloni med lax och spinat. Det blev fantastiskt gott. Men aldrig de risoish. Men jag ska göra nu på till vecka här. Slut på vecka. Fylld med lax och spinat. Och med räkor. Räkor har mamma gjort sedan jag var barn. Så, nu är de klar. Så stänger jag av platta. Och så har jag en tallrik med en servett. Som jag låter olja rinna av. Och sen är jag bara äta. Det, jag ska visa er hur, hur det ser ut inuti. De är fantastiskt goda. Så ska jag öppna igen så får ni se. Och detta som sagt kan man servera med ris, kokt ris. Man kan servera det krispigt och gott. Prova, ni kommer inte ångra er.